Lördagen den 24 juli gick tusentals demonstranter ut över hela Europa och protesterade mot vaccinpass och nedstängningar. I Frankrike samlades omkring 160 000 demonstranter på Paris gator för att protestera mot ett kommande krav på obligatoriskt hälsopass för att få besöka restauranger, sjukhus, åka tåg, flyg med flera platser. Många arbetare och anställda tvingas att vaccinera sig. Sjuksköterskan Anne Thibault säger att hon inte har något val. Either I get vaccinated or I'll be fired. I will very likely find myself another job. Den här restaurangägaren säger att hon inte kommer att be kunderna visa upp sitt hälsopass oavsett konsekvenserna. Until they force me to close, I'll stay open. We have to discriminate between vaccinated and non-vaccinated people. We know that vaccinated people can still transmit the virus, so what's the point of this health pass? Passet är en del av ett lagförslag som röstats igenom av parlamentet och som kommer innebära att människor måste visa upp intyg. Lagförslaget innebär att människor blir tvungna att bevisa att de är vaccinerade eller nyligen testat sig för att komma in på restauranger och andra offentliga platser. Lagförslaget inkluderar också några av de hårdaste åtgärderna mot covid-19 i Europa, som obligatorisk vaccinering för all vårdpersonal. Arrangören säger att över 100 000 människor deltog. Han säger att han tror att hälsopasset är ett verktyg för att övervaka människor. Five times a day your identity will be checked. The government will know what you are doing and where you are at every moment. Moreover, this is a form of discrimination on France's territory between the vaccinated and non-vaccinated. This is unthinkable, a historic turning point. Demonstranterna har planerat in flera evenemang över hela Frankrike under veckan för att fortsätta protesterna mot hälsopasset.